Har oliverna så lägger man dem i en tomatsås. Liksom så det blir som en tomatpasta. Felix! Hej! Hej! Kul att se dig. Ja, samma. Har du träffat Daniel? Nej. Han gör ju alla humorinslagen i min talkshow nu med. Ja, men nu, just det. Precis. Som du brukar göra, Dan Bäckman och Papi Raul. Mm, det är den nya. Mm. Du, tips bara, passa på njut. För rätt vad reser över, vet du. Då hittar han en ny, yngre, roligare modell. Va? Då byter han ganska så här. Mm. Okay. Men har du så mysigt. Hej killar. Men kom igen, ja, hej. Felix. Ja, nej, men du, ja. Du är fortfarande jätterolig. Ja, eller hur? Ja, du är mycket rolig. Ja, jag vet. Skit i honom. Alltså, jag är ledsen för alla gamla sidekicks som dyker upp hela tiden. Jaha, nej. Tänk inte på det. Men hej, är det Christian? Nor! Kul! Hej. Ja, vad kul! Hej! Hej, hej. Nor. Daniel. Trevligt. Vi som jobbar ihop nu. Ja. Känns det okej, tycker du? Ja, men gud, det är klart. Det var ju 1000 år sedan vi gjorde Mello. Så det, och jag har ju också träffat en komiker, Henrik Schiffert, som du jobbar med. Just ja, det! Ja, vi ska ju ha bebis och allting. Grattis! Ja, det är ju meningen med livet, är det ju. Vad kul. Ja. Vi måste ta en fika, du också. Ja. Prata i kapp oss. Får vi göra. Mm. Christian, för fan, när jag ser dig, jag tänker på dig hela tiden och när vi jobbar tillsammans, hur underbart det var. Jag vill bara tillbaka. Kan vi inte bara göra något igen tillsammans, bara du och jag som det var förr? Och du behöver inte, alltså, jag gör abort. Det, vi kan få det sett som en olycka, så blir det... Nej, men det kommer inte hända. Det var då, det var ju kul då. Och så nu kör vi ju Danne och jag med den här nya grejen. Vi tar en fika, ja, och så stackar vi kapp och som det. Ja, ja, det gör vi. Kom, Daniel. Okay. Jävla mobilkändis.